10 människor som har opererat sig till seriefigurer. Varmt välkomna till en ny video. Jag hoppas att ni mår super bra. Idag kommer det bli väldigt spårat. Jag hoppas att ni är taggade på dagens video. Men innan vi kör igång så vill jag dela ut en dagens shoutout som idag går till Eddie Jakobsson. Vill du hamna här på dagens shoutout så bara kommentera det och följ mig på Instagram. Men hörni, vi kör igång dagens video på en gång. Jacqueline Ko från Singapore, hon har genomgått en hel del operationer. Över 10 stycken rejäla operationer har hon genomgått. Hon har spenderat 1,3 miljoner på alla sina ingrepp totalt. Och det hon vill efterlikna det är en japansk seriefigur. Och då kanske ni funderar, vilka ingrepp har hon gjort då? Jo, nu ska ni få höra. Hon har opererat plattare öron. Hon har opererat större ögon för att få den här mer seriefigursaktiga looken. Hon har opererat näsan, hon har opererat kindbenen. Hon har spetsat till hakan, liksom slipat hakbenet för att få en spetsigare haka. Hon opererar brösten. Ja, det här är bara några av de sakerna hon har gjort om på sin kropp för att se ut som en japansk seriefigur. Det är ofattbart. Sarah Ingle, och Sara Ingre, hon har ett utseende som är väldigt unikt. Och hon säger det att hennes största dröm är att se och arbeta som en Disney-prinsessa. Hon har lagt över $14,000, alltså närmare 150 000 svenska kronor, på att se ut som en prinsessa. Alltså hon drömmer om att vara en prinsessa. Hon älskar allt med Disney-prinsessor. Hon kan förvandla sig till i stort sett vilken prinsessa som helst. Som alltså prinsessan, ja, massa olika Disney-prinsessor. I alla fall, hon påstår själv att hon har aldrig genomgått någon sorts operation, något större ingrepp har hon aldrig gjort. Utan de här pengarna som hon har lagt ner, det är på kostymer. Alltså olika klänningar, olika sminktillbehör och sånt för att totalt ändra om hennes utseende. Jag kan säga det att hon har ju ett väldigt naturellt och alltså ett prinsessliknande utseende. Men är detta verkligen helt äkta? Eller är det så att hon lever i en förnekelse? Nanette Haymond är en 5-barnsmamma som är besatt av Barbie. Alltså hon säger själv att hon har spenderat över 5 miljoner svenska kronor på att förvandla sin kropp. Alltså 5 miljoner svenska kronor, förstår ni vad man kan göra med de pengarna? I alla fall, hon har valt att lägga dem på att förvandla sin kropp till en Barbie. Hon har storlek H i BH-storlek. Hon har opererat näsa, öga, mun, alltså allt man kan operera i stort sett. Och hon säger det att min man, han är väldigt supportive. Alltså han stöttar henne i hennes beslut om att ta varje operation ett steg närmare till Barbie-looken. Och det är även han som betalar för alla ingrepp. Nu ska ni få höra en ganska sjuk historia. Det är nämligen angående Annette Edwards. Hon är en 57-årig kvinna som är galen i kaniner. Hon älskar kaniner, hon är en kaninuppfödare. Och hon har nu fått en ny besatthet, nämligen Jessica Rabbit. Hon vill se ut som seriefiguren Jessica Rabbit. Och hon har lagt ner 160 000 kronor nu under senare år för att få en look som Jessica Rabbit. Hon har bland annat opererat brösten, hon har gjort kinderna, ja, en del olika operationer. Men det hon säger är, inte bara nog man måste operera sig, jag måste även hålla en kosthållning som Jessica Rabbit seriefiguren för att hålla mig slank och kurvorna på plats helt enkelt. Det här är nästan så att det går till så här creepy nivå. Hon är en kaninuppfödare som har blivit besatt av Jessica Rabbit. Pixie Fox, det är en svensk tjej som är, jag tror hon är lika gammal som mig, 28 eller 29. Och hon har genomgått extremt många operationer. Det är så att hon är välkänd. Hon är välkänd för att ha gått och ut med att hon säger liksom att jag vill se ut som en seriefigur. Hon vill se ut som Jessica Rabbit, hon vill se ut som Superwoman, hon vill se ut som en seriefigur helt enkelt. Och hon har lagt ner mängder med pengar på alla ingrepp. Och vad hon kanske opererat, tänker ni då? Ja, hon har opererat brösten, hon har bland annat tagit bort 6 stycken revben. Hon har gjort rumpifyllning, hon har fettsugit sig, hon har opererat till och med bort ögonfärgen, ändrat ögonfärg.
näsa, kinder, botox, fillers, ja listan är lång. Men det var faktiskt för 1 år sedan cirka hon genomgick en ny operation, och vid det där laget så har hon ändå en ganska stor erfarenhet av olika operationer. Men det gick fel, det var någonting som gick snett, så hon låg i koma i cirka 10 dagar. Och nu är hon på recovery, eller hon försöker liksom återhämta sig. Hon har varit borta från sociala medier i över 1 år. Och ja, det var nära döden upplevelse. Hon har själv gått ut på sin Instagram och varnat om den doktorn som gjorde det ingreppet. Så det är inte riskfritt att förändra om sig till en seriefigur. Penny Brown från Australien jobbar idag som modell i Japan, men hon har som många andra tjejer en dröm om att se ut som Jessica Rabbit. Och hon har genomgått en stor bröstförstoring. Hon använder dessutom en korsett som hon tränar sin midja med dagligen. Och det här är något som är livsfarligt. Alltså du trycker liksom ihop dina organ. Och för hon vill ha en så liten midja som möjligt. Och hon säger det att det här är inga problem. Min kille supportar mig till 100%. Det är ingen risk och bla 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 bla. Men det är det. Men han säger i alla fall att jag stöttar henne i hennes beslut. Han gillar väl säkert också en liten midja. Melinda Moon är en tjej som jobbar som modell idag, och hon var väldigt besatt av Sagan om ringen och älvor och liknande. Så hon gick till en läkare och bad om att få ett mer älvlikt utseende. Så hon opererade sina öron. Ni vet ju hur älvöron ser ut, spetsiga. Och man kan säga det att hennes modellande togs till en ny nivå. För att hon har ett väldigt unikt utseende och ett älvlikt utseende. Men i tillägg till dessa älvöron så kom hon på en helt ny nivå inom älvmodellbranschen. Om ni har kikat runt lite grann på YouTube så har ni säkert stött på Anastasia från Ukraina. Hon är en livslevande Barbie-docka. Hon har ett utseende som, alltså det är ofattbart hur likt hon blir en Barbie-docka när hon sätter på sig sminket. Alltså hon har över 200 miljoner. Hon har över 2 miljoner följare på Instagram, ett stort Instagram-konto. Och hon säger det att jag är en Barbie-docka. Hon säger att hon har inte opererat sig, men hon planerar att göra en ögonoperation för att få större ögon, få ut ögon. Alltså man kan ju som inte få större ögon, utan det är liksom bara öppna upp mer. Hon säger också det att hon eventuellt vill ta bort lite revben för att få en ännu smalare midja. Men hon påstår i alla fall att hon inte har genomgått ett enda ingrepp, utan det är 2 timmars sminkning som gör att hon ser ut som en Barbie-docka. Ja, det är ju något som bara hon vet om det är sant eller inte. Men nu har hon lyckats med sminkningen, det måste jag då säga. Det finns väldigt många unga män som vill se ut som Kendall, alltså Barbies kille. Och det är många som har opererat sig, men priset tar nog ändå Justin Gendelika. Han har opererat och gjort över 700 olika ingrepp för att se ut som Ken. Och jag måste säga att nu har han lyckats. Det finns nu ingen more plastic fantastic. Men allvarligt talat, alltså, han har verkligen förvandlats. Han har spenderat väldigt mycket pengar, som ni kan förstå. Men han har även ett väldigt stort Instagram-konto. Han livnär sig på sin look. Några få av de operationer och ingrepp som han har gjort, det är bland annat att han har lagt in implantat, bröstimplantat, absimplantat, armimplantat, benimplantat. Han opererar käkben, kindben, näsa, fillers, botox. Ja, det mesta ni kan tänka er har Justin genomgått. Hörrni, vi har kommit till den sista punkten och kanske den mest chockerande, nämligen Herberts. Han kommer från Filippinerna och han vill se ut som den mest kända superhjälten ever, Superman. Han är idag 40 år gammal, men han säger att sin besatthet av Superman startade när han var 16 år gammal, då han började att mixtra med sitt utseende. Började sminka sig, började göra lite dittan och dattan, och idag har han genomgått över 30 olika ingrepp för att få denna look. Men det är nästan scary hur lik han är Superman. Det är helt otroligt. Och han säger det att han har faktiskt ett världsrekord. Inte med att se mest lik ut som Superman, utan har samlat på mest Superman-relaterade grejer, vet ni. Så att han har liksom, jag tror han har haft det i flera år i rad, och han har så sinnessjukt mycket Superman hemma i hela huset.
Han är i alla fall över 40 år idag och han säger att han vill vara Superman. Och han säger att han är Superman. Så att han kan vara en förebild till unga barn som kan komma fram och säga att Superman lever. För det är han. Så där hörni, det var alla punkter för idag. Jag hoppas att ni tyckte det var lite intressant. Jag tycker själv att det är så intressant att kolla på den här typen av videos. Tumma upp, bjud på en sådan, då blir jag superduper glad. Tusen tack för att ni tittade och glöm inte att kika in min engelska kanal och följ mig på Instagram. Jag vill jättegärna ha förslag och önskemål på vad ni vill se framöver här på kanalen. Kommentera det, vill ni ha någon speciell challenge eller vad vill ni se? Kommentera. Tusen tack för att ni tittade idag. Ha en jättefin fortsatt dag. Behandla andra som ni själva vill bli behandlade. Puss på er, vi ses snart. Hej då!